Oh my god! Det här blir sista videon i Splatoon 3 Splatfest 1. Sten, sax, påse. Vi kommer visa lite grann från det sista, det här nya spelstilen, och jag blir kanske, det är svårt, kanske blir dagged, men det var effekt. Det var synd bara att man fick, när man var det vinnande laget så fick man, ledande snarare, efter första halvleken eller första 6 timmarna, så fick man inte välja att köra det här Tricolor, vilket var lite små suget, men så kan det gå. Jag fick hoppas på random, och jag var lite smygbitter kanske runt det, men det löser sig. Och sen slutet på den här videon så har jag också spelat in du bara får se vilket lag som vann slutet, så stann kvar för det. Så, epic. Game-modet. Det är 3 stycken lag, nu blir det epic. Let's go. Hej Bond! Hej, lyssna allihopa, nu är det på gång! Just det, nu kör vi djupt. Ja, vi kör igång. All right. Splatfest för premiär är nu, just det. Vilket lag? Ja, men det har vi valt. Det har vi. Halftime report. Ooh. Vilket team leder? Let's go! Team Sisters, let's go! Ah, the Sigma Energy. Det borde spela. Hur lägger man det då, Herr Bond? Yes, Queen, yes. Just det. Kolla banan nu då. Turf War. Men nu ska vi komma de här, ska vi säga, splitters. Tricolors kommer nu, ja. Men kommer det vara så att man kör 2 ibland och 3 lag ibland? Eller kommer det bara vara 3 nu? Frasse dig! All right, that's a wrap. Yeah, man. What? Okej. Okay. Jag kör direkt. I'm ready. I'm so ready. Vi ska köra... Tricolor. The team was in first place at all time, so you cannot select this. What? Skämtar du med mig? Det är det dummaste jag hört. Varför skulle de gjort det? What? Oh my god. Kom igen, låt mig köra en sån match. Jag vill bara se. Ja, kanske! Ja, let's go! Vi får faktiskt köra en sån match idag! Ja! Det är 3! Vi fick det, hörni! Nu är det dags! Jag blev så glad. Oh my god! Fantastiskt! Oh my. Vadå, så är det vi mot... Vi är 4 och de är 2-2. Oh... Aha, okej. Okay. Whoops. Så har de kanske någon sorts överläge då, eller? Ultrasignal, vad betyder det där? Vad är det där? Vad är det för någonting? Bro. What is that? Är det meningen vi ska hålla borta dem, eller? They're trying to take the ultra signal. Okej. Okay. What does it mean? Okej, okay, they're fine. Okej, okay, they're fine. Whoop! Ah, en svår där. Det var crazy. Okej, okay, all right. Splattered by the wave breaker. God dang.
All right. Wow. Okej, okay, gula leder ganska mycket nu, men vi fokuserar mycket på dem där, tror jag. Protected allt, okej. Okay. Okej. Okay. All right. Vad är det här för någonting ens? Mm-hmm. All right, you're fine. What? Jag har ingen aning vad det här ultravapnet gör, liksom. Men på sidan så står det en blå och en gul. Men vad det innebär? Ska vi ta dem? Eller vad är grejen? Oops. Okej. Okay. All right, they're fine, they're fine. All right, it's all good. Nej, jag skulle bli... Oj, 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 oj. Kom igen, vårt team. Åh, gud, fick just dit den där. No! Aj, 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 aj. Åh, nej. Åh, de fick in det slutet ändå. Bro. All right. Spännande. Jag har så de vann nu. För de var som två lag mot oss. Jag tänkte som att annars var som konstigt. Men de, okej. Okay. Jag förstår inte varför de inte bara är samma lag då. Ja, men det är fine. Ja, snälla igen. Snälla. Please. Kör igen allihopa. Let's go. Det är 2 mot 2 mot 4. Fast de vann båda två. Båda lagen vann ju nu. Så de två lagen är tillsammans. Så det är 4 mot 4. Så varför är det två lag för dem? Förstår jag inte riktigt. För det är ändå, de är ju samma lag. Kanske var bara för att, ja men okej, ibland måste de ta, just för effekten av att det här är någon sorts någon vapen där i mitten de kunde komma in, som ibland kan blåa gå dit, ibland kan gula gå dit. Det är mer bara för att då måste de kanske balansera det så då. Huh. Ja. Jag trodde att jag ska ta spelare helt kallt. Det trodde jag också. Det var därför jag bara, gud, det måste vara stora banor. Men jag menar, det där kan vara absolut vara spännande om det blir precis fler gånger. Så vi får se det där. Yeah, let's go, gå till! Ja! Control the ultra signal. All right. Let's go. Come in. Yes. Var bara för att inte dryga mig, var tanken. Yes, let's go. Oh, jag är så stressad. Det är bra. Ah! Baskat. Ja, det är spännande. Det är spännande. Det blir ändå... Okej, bra. Bra. Ja. Nej, gula får inte ta om det. Whoops. Stopp. Okej, okay, jag vet faktiskt inte vad det där gör ens riktigt. Ah! Det gör ont. Det är fine. They're trying for the ultra. No. Protected.
Oh, okej. Okay. Jag vet inte, det kan vara ett specialvapen de kan skjuta ut eller någonting. Jag har ingen aning vad det där är. Let's go. Whew! Så vi, vårt uppdrag är verkligen bara att hålla dem borta och samtidigt som man ska lämna in alla. Alltså också och ta färg. Liksom det, både färg och stoppa dem från att prata grejen bara nu är. Ah nej, toppen, nej! Lost, no! Ah! Okej. Aj då. Oh my god. Ludde, what's up? Hur läget? Okej, let's go. Okej. Ah, spännande. Very exciting. Ah, vårt lag gjorde inte bra ifrån sig. De kom in där mycket i mitten. Ah, jag tyckte jag gjorde så himla bra ifrån mig, men chi fick jag. Nej, du. Det går inte bra för oss nu. All right. Control the ultra signal and ink the most turf to win. Men ultra signal, jag vill veta vad den gör. Alltså vad är det, den bara ger dem extra, ger det dem en boost, eller det måste det väl göra i och för sig, men all right, snyggt. Okej. Okay. Oh, let's go. No. No, please. Jag tar bort det här då. Trying, no! Bra. Mhm. Åh. Oh. Ja, fick de den nu alltså? Jaha. Ja, vad den innebär. Ja, det regnade deras område. Ja, okej. All right. Så det är bokstavligen en boost för dem. Jag förstår. I get it. All right. Jag förstår. Det är fine. Nej. Har de en till nu? Eller är den bara starkare? Är på samma ställe? Aj då. Mhm. Okej, okay, så gul måste vi fightas mot då. Aj. Whoops. Ah, kom igen. Okej, aj då. Ja. Det är bra. De håller det där. Håll mitten där så håller jag här på sidan typ. Okej, low nick. Good times. Whoops. Ugh. Okej. Ah. Oj. Så mycket de har. Wow. Jag tror det är verkligen jätteviktigt att de inte får ta de där mätena. Där måste så här i blå ändå mer än oss på den här.
Vad svårt här. Man kan ju så snika sig in där, men det känns ju som... Hur ska man jämna ut det här? Svår match. Bam, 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 bam. Nej, här är jag. Det är lugnt. Jag såg den svår att söka med, men kraftbrunnen gillar den. Alright, nice. Du kan väl vara lite grann så. Vissa vapen som är riktigt... Är det som man skjuter... Alltså, pang. Det låter, såhär, det låter väldigt, såhär, väldigt kort och så bara pang. Så smäller det bara av. Och så bara pang. Alltså, bara pang. Mm. Hej, hej! Yeah, let's go! God jul! Bjud på. Var en till här någonstans. Nej, okej. Okay. Suntar vi den då. Det är så här. Och så bara pang. Och så bara pang. Okej, okay. Det är bra. God jul! Jag bjuder på den. Den måste ju få en present om också. Bara för att de är bad team. Så... De förtjänar julklappar dem också, vet du. Ooh, let's go. Let's go. Oh, man körde över den. Skulle också gilla sig. Det var bra att veta. Did not know this. Oop. Okej. Okay. Känns bra. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Det är fine. Fine. Det är fine. Där har vi den. Let's go. Och så får vi tillbaka. Jag såg dig. Buse. Wipe out. Let's go. Let's go, man. Nu du. Nu är vi med. Nu är vi med i svängarna. Säger jag blir ägd, eller? Kom igen. Det är bra. Nah. Nej! Stopp! Jag sköt för långt ner. I got pwned. Alright. Hej då. Ja, okej. Så har kappel till den här. Jag har lite svårt att fatta hur den här banan är formad, om jag ska heta, eller? Det är massa grejer med den här banan, så jag bara vänta ett tag nu. Hur går den egentligen? Så. Tog jag vägen? Var tog jag vägen? Ah! Jag tog två, snyggt. Beställde julkort i butiken som jag plockade upp i förr. Ja, så gjorde det! Julkortsdags nu, alltså. Okej. Okay. God jul! Det är bra. Måste se om du gjorde något poäng där. Tror vi vann den där. Det kändes som att vi var överlagda hela tiden, så man fick kämpa mycket ändå, men det är bra. Kul för egen skull. Yeah! Ja! Okej, ska vi se vem som vinner nu kanske? Är det dags? Är det läge? Jag hoppas på det i alla fall. Det uppdateras nu. Ska vi se. It's going down. Ja, men det vet vi. Det biten är vi med på. Vi vill veta resultatet, okej? Okay? Aj, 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 aj. Breaking news. Nu kör vi. Och resultatet. Oh, ho, ho, ho. Ja, du berättade inte så... Du gjorde inte helt mitt fest. Det är bra. Vi kör. Okej, okay, vilka vinner? För jag vet, halvvägs var ju Sister, mitt lag, var de som ledde i alla fall. Men det var inte stor procent. Jag tror att vi hade 34... Nej. Det var inga hög procent. Det var jättelåg procentskillnad i alla fall. Så var det. Det handlar om 1% emellan, tror jag. Vi ska se vilka var bäst i slutet. Wow! Team Rock drog iväg lite igen. Holy moly! Ah, rackarns. Jag hade velat att vårt lag vann. Det ledde ju halvvägs liksom, men... Det var ju inte en favör, kom vi fram till. Man ville ju inte leda halvvägs tydligen, så det var lite taskigt, men det är whatever. Open the pro cloud result. Ja, jag vill veta ja, just, jag hade egentligen ändå mycket clout. Jag hade jättemycket clout i open. Ah,
Inte som jag körde ju inte ens pro, tror jag nästan så. Rackarn så får inte se som någonting. No! No! Jaha, ja, ja. Oops, whoops. Oh no, vårt lag fick inga poäng. No! Jag skyller på sista delen. Jag skyller på sista delen. Rackarns. Ja. Ja, men det är fine. Man kan inte vinna allting. Jag hade gärna velat ha en BFGN inte med massa bonusar från det här. Så, men det ser fram emot andra splattfest. Så då ska jag välja ett mindre populärt lag. Jag skyller på det, ja. Sån är jag. Nej, det spelar ingen roll. Det var kul. Det var roligt att köra. Det var jättekul att få hoppa in och köra lite splattfest. Och lite Splatoon 3. Så nu ser jag verkligen fram emot att spelet ska släppas. Så det är ju den 9:e som släpps. Jag vet inte när den här videon kommer upp, men... Det är bättre i alla fall. Tack så mycket för att du tittat nästa gång. Det är jag som Danno. Hej då!